Larsson skjuter in fotbollssäsongens sista mål med ett 1-0 avgörande i förlängningen mot Ämtunga. Hur mår du? Jag mår bra. Vad fan, det var ju värda. Vilken jävla säsong vi gjort i slutet. Eller, nej, det är ju inte, men det är vilken avslutning. Det finns bara kanon i dag. Hur skulle du kunna ta oss igenom den här matchen som inte kanske bjöd på någon direkt större underhållning? Jag skojar, det var jättetrevligt här tycker jag. Jag tycker vi spelar jättefint i första halvlek. Vi rullar bollen som vi kanske inte har gjort på den här säsongen. Kanske inte skapar så jättemycket, men vi är klart bättre. Andra halvlek kliver de upp lite på oss och får tryck på oss. Då är det en ganska tråkig andra halvlek. Och 0-0 då efter full tid och direkt in i förlängningen så smäller du in en boll i krysset. Kan du beskriva målet? Ja, det är nog Johan du ska intervjua, för han slår en fantastisk pass. Han bara landar framför fötterna. Och bara tar i allt vad man hade. Så satt han i kryk. Det var gött.